Hej alla små juveler och välkommen till en ny video med mig. Jag vet att jag har gjort en sån här likadan video typ ungefär. Att jag berättade ju så här biverkningarna av sömntabletterna. Men nu kommer jag faktiskt berätta lite mer detaljerat. Alltså inte samma saker då, men en specifik sak. Jag får varje natt alltså mardrömmar. Och hemska mardrömmar om demoner och spöken har jag drömt om. Meteoriter som faller ner och krossar hela jorden. Jag föll ner en vulkan och jag har drömt alltså massor av äckliga mardrömmar. Jag tycker det är svårt att förklara sina drömmar. När man väl är i sin dröm så är det ju inte alls så kul. Varje natt när jag ska sova så tänker jag så här: mamma, mamma, jag vill inte sova för jag kommer få mardrömmar. Mamma. Och det slutar alltid med att jag vaknar på morgonen och tänker: vad drömde jag nyss i natt? Alltså jag gråter typ för att jag är så trött. Jag är så trött, jag är så trött. Så det här kan vara jag på nätterna till exempel. Jag vågar inte sova. Hjälp! Jag vill ha min svettfilt. Ah! En fallande banan! Ett spöke! Ta inte mig, snälla! Jag är en liten barn, jag är oskyldig! No! Typ så, alltså det känns inte så kul. Men jag måste ju ta det för annars kan jag inte sova. Mara shikigari dutineri santonja. Förresten, har någon av er spelat det här spelet Björnes magasin? Det är typ det bästa spelet ever alltså. Det är nästan så att det slår Star Stable på ett sätt. Eftersom att det är så gulligt. Det finns ju så här minispel i Björne. Och ja, det är så här några små gubbar som typ dansar på månen. Och den, alltså det är så olika färger. Och för varje färg är det en ny dans. Och den bruna är så här: alltså ni måste testa spela Björnes magasin. Alltså jag tror man kan ladda ner eller något sånt. Men alltså jag saknar Björnes magasin. Jag älskar Björnes magasin. Alltså I die. Hoppas i alla fall att ni tyckte den här videon var kul. Det var med lite sån här kort blubb. Grismois. Så hörs vi i nästa video. Hejdå.